Kontrollera. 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 Ben. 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 Dansa. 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 Springa. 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 Ge. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Leva. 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 Igen. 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 Hungrig. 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 Skära. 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 Kontrollera. Kontrollera. Ben. Ben. Dansa. Dansa. Springa. Springa. Ge. Ge. Ha kvar. Ha kvar. Leva. Leva. Igen. Igen. Hungrig. Hungrig. Skära. Skära. Dö. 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 Kök. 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 Beröm. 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 Vita. Vita. Vita.
Vita. Runt. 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 Passera. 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 Låg. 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 Väska. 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 Skicka. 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 Sova. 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 Dö. Dö. Kök. Kök. Beröm. Beröm. Vita. Vita. Runt. Runt. Passera. Passera. Låg. Låg. Väska. Väska. Skicka. Skicka. Sova. Sova. Förlåt. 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 I. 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 Av. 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 Aldrig. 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 Lära. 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 Socker. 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 Hitta. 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 Prova. Prova.
Prova. Prova. Snabbt. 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 Dotter. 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 Förlåt. Förlåt. I. I. Av. Av. Aldrig. Aldrig. Lära. Lära. Socker. Socker. Hitta. Hitta. Prova. Prova. Snabbt. Snabbt. Dotter. Dotter. Dyr. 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 Tjock. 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 Skriva. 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 Lätt. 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 Rör. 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 Groda. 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 Gaffel. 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 Ris. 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 Sjunga. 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 Go. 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 Dyr. Dyr. Tjock. Tjock. Skriva.
Skriva. Lätt. Lätt. Rör. Rör. Groda. Groda. Gaffel. Gaffel. Ris. Ris. Sjunga. Sjunga. Go. Go. Lärare. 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 Anteckningsbok. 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 Växa. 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 Studie. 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 Sitta. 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 Hög. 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 Fot. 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 Arg. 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 Hoppa. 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 Sur. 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 Lärare. Lärare. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Växa. Växa. Studie. Studie. Sitta. Sitta. Hög. Hög. Fot. Fot. Arg. Arg. Hoppa. Hoppa. Sur. Sur.
Get. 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 Flytta. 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 Ful. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Bröd. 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 Stark. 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 Grön. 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 Punkt. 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 Ganska. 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 Öra. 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 Get. Get. Flytta. Flytta. Ful. Ful. Skaffa sig. Skaffa sig. Bröd. Bröd. Stark. Stark. Grön. Grön. Punkt. Punkt. Ganska. Ganska. Öra. Öra. Röd. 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 Djur. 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 Mormor. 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 Kanske. Kanske. Kanske.
Kanske. Träffa. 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 Fläsk. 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 Tillbaka. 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 Måla. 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 Näsa. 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 Ansikte. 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 Röd. Röd. Djur. Djur. Mormor. Mormor. Kanske. Kanske. Träffa. Träffa. Fläsk. Fläsk. Tillbaka. Tillbaka. Måla. Måla. Näsa. Näsa. Ansikte. Ansikte. Både. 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 Bok. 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 Peppar. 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 Säga. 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 Söt. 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 Su. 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 Lycklig. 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 Hoppas. Hoppas.
Hoppas. Hoppas. Familj. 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 Ut. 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 Både. Både. Bok. Bok. Peppar. Peppar. Säga. Säga. Söt. Söt. Så. Så. Lycklig. Lycklig. Hoppas. Hoppas. Familj. Familj. Ut. Ut. Potatis. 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 Vår. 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 Björn. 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 Räkna. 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 Mor. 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 Lång. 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 Mus. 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 Skratt. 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 Betala. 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 Tå. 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 Potatis. Potatis. Vår. Vår. Björn.
Björn. Räkna. Räkna. Mor. Mor. Lång. Lång. Mus. Mus. Skratt. Skratt. Betala. Betala. Tå. Tå. Tacka. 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 Hata. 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 Trevlig. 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 Tand. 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 Blomma. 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 Kärlek. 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 Skjorta. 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 Häst. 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 Kyckling. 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 Vänta. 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 Tacka. Tacka. Hata. Hata. Trevlig. Trevlig. Tand. Tand. Blomma. Blomma. Kärlek. Kärlek. Skjorta. Skjorta. Häst. Häst. Kyckling. Kyckling. Vänta. Vänta.
Skrika. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Molning. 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 Armbåge. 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 Start. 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 Frånvarande. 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 När. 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 Arbete. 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 Gråta. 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 Godis. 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 Skrika. Skrika. Lära sig. Lära sig. Molning. Molning. Armbåge. Armbåge. Start. Start. Frånvarande. Frånvarande. När. När. Arbete. Arbete. Gråta. Gråta. Godis. Godis. Fotboll. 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 Strumpor. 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 Tidigt. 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 Inbjudan. Inbjudan. Inbjudan.
Inbjudan. Fånga. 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 Myra. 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 Cykel. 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 Vilja. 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 Stövlar. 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 Tvätta. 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 Fotboll. Fotboll. Strumpor. Strumpor. Tidigt. Tidigt. Inbjudan. Inbjudan. Fånga. Fånga. Myra. Myra. Cykel. Cykel. Vilja. Vilja. Stövlar. Stövlar. Tvätta. Tvätta. Säker. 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 Fattig. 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 Kock. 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 Vän. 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 Stor. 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 Delfin. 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 Sjuksköterska. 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 Känna till. Känna till.
Känna till. Känna till. Gul. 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 Stå. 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 Säker. Säker. Fattig. Fattig. Kock. Kock. Vän. Vän. Stor. Stor. Delfin. Delfin. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Känna till. Känna till. Gul. Gul. Stå. Stå. Häftigt. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Öga. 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 Dun. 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 Klocka. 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 Besök. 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 Leende. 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 Ner. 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 Köpa. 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 Efter. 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 Häftigt. Häftigt. Ring upp. Ring upp. Öga.
Öga. Dun. Dun. Klocka. Klocka. Besök. Besök. Leende. Leende. Ner. Ner. Köpa. Köpa. Efter. Efter. Jobb. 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 Mat. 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 Döda. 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 Snabb. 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 Moster. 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 Caps. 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 Bakåt. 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 Frukost. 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 Ensam. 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 Kör. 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 Jobb. Jobb. Mat. Mat. Döda. Döda. Snabb. Snabb. Moster. Moster. Caps. Caps. Bakåt. Bakåt. Frukost. Frukost. Ensam. Ensam. Kör. Kör.
Bära. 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 Stol. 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 Promenad. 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 Flyga. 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 Kjol. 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 Räv. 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 Mycket. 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 Oroa. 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 Se. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Bära. Bära. Stol. Stol. Promenad. Promenad. Flyga. Flyga. Kjol. Kjol. Räv. Räv. Mycket. Mycket. Oroa. Oroa. Se. Se. Stanna kvar. Stanna kvar. Våt. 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 Tallrik. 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 Färg. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig.
Har på sig. Simma. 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 Kniv. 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 Gå. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Höger. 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 Mjölk. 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 Våt. Våt. Tallrik. Tallrik. Färg. Färg. Har på sig. Har på sig. Simma. Simma. Kniv. Kniv. Gå. Gå. Tvärs över. Tvärs över. Höger. Höger. Mjölk. Mjölk. Borsta. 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 Ägg. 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 Linjal. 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 Orm. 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 Lektion. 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 Hård. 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 Känna. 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 Volleyboll. Volleyboll.
Volleyball. Volleyball. Stänga. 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 Sjuk. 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 Borsta. Borsta. Ägg. Ägg. Linjal. Linjal. Orm. Orm. Lektion. Lektion. Hård. Hård. Känna. Känna. Volleyboll. Volleyboll. Stänga. Stänga. Sjuk. Sjuk. Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Börja. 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 Långsam. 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 Slips. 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 Vegetabiliska. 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 Golv. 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 Spela. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Lyssna. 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 Kanin. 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 Njut av. Njut av. Börja. Börja. Långsam.
Långsam. Slips. Slips. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Golv. Golv. Spela. Spela. Tycka om. Tycka om. Lyssna. Lyssna. Kanin. Kanin. Behöver. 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 Grå. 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 Fylla. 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 Torr. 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 Hjälp. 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 Kläder. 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 Klassrum. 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 Komma. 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 Valp. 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 Fråga. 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 Behöver. Behöver. Grå. Grå. Fylla. Fylla. Torr. Torr. Hjälp. Hjälp. Kläder. Kläder. Klassrum. Klassrum. Komma. Komma. Valp. Valp. Fråga. Fråga.
Bakom. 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 Tärningar. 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 Låna. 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 Dra. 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 Vatten. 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 Suddgummi. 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 Mun. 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 Lila. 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 Små. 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 Baka. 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 Bakom. Bakom. Tärningar. Tärningar. Låna. Låna. Dra. Dra. Vatten. Vatten. Suddgummi. Suddgummi. Mun. Mun. Lila. Lila. Små. Små. Baka. Baka. Dryck. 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 Tillsammans. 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 Smutsig. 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 Bra. Bra. Bra.
Bra. Runda. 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 Svag. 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 Middag. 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 Resten. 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 Axel. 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 Sväng. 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 Dryck. Dryck. Tillsammans. Tillsammans. Smutsig. Smutsig. Bra. Bra. Runda. Runda. Svag. Svag. Middag. Middag. Resten. Resten. Axel. Axel. Sväng. Sväng. Skön. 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 Lim. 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 Bröst. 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 Dörr. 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 Känsla. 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 Tå. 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 Hacka. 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 Dålig. Dålig.
dålig, dålig, fisk, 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 tumme, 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 skön, skön, lim, lim, bröst, bröst, dörr, dörr, känsla, känsla, tå, tå, hacka, hacka, dålig, dålig, fisk, fisk, tumme, tumme, jacka, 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 uppsättning, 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 ha, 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 öppna, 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 närvarande, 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 farfar, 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 blå, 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 blåsa, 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 polis, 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 på, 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 jacka, jacka, uppsättning, uppsättning, ha,
ha, öppna, öppna, närvarande, närvarande, farfar, farfar. Blå. Blå. Blåsa. Blåsa. Polis. Polis. På. På. Falla. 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 Byxor. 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 Kropp, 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 billig, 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 billig. Kort, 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 kort. Ha sönder, ha sönder, ha sönder, ha sönder. Knä, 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 knä. Läkare, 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 läkare. Rik, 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 rik. Elefant, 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 elefant. Falla, falla, byxor, byxor, kropp, kropp, billig, billig. Kort, kort. Ha sönder, ha sönder. Knä, knä. Läkare, läkare. Rik, rik. Elefant, elefant.
arm, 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 arm. Koka upp, koka upp, koka upp, koka upp. Tala, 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 tala. Bära, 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 bära. Tryck, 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 tryck. Ung, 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 ung. Steka, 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 steka. Katt, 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 katt. Förstå, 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 förstå. Arm, arm. Koka upp, koka upp. Tala, tala. Bära, bära. Tryck, tryck. Hatt, hatt. Ung, ung. Steka, steka. Katt, katt. Förstå, förstå. Farbror, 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 farbror. Kall, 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 kall. Kolla på, kolla på, kolla på, kolla på. Anka, anka, anka,
Anka. Väder. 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 Salt. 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 Varm. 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 Läsa. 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 Post. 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 Plocka. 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 Farbror. Farbror. Kall. Kall. Kolla på. Kolla på. Anka. Anka. Väder. Väder. Salt. Salt. Varm. Varm. Läsa. Läsa. Post. Post. Plocka. Plocka. Mage. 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 Nu. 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 Gris. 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 Ursäkt. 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 Anlända. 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 Gammal. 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 Blåsigt. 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 Hund. Hund.
Hund. Hund. Svår. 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 Lejon. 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 Mage. Mage. Nu. Nu. Gris. Gris. Ursäkt. Ursäkt. Anlända. Anlända. Gammal. Gammal. Blåsigt. Blåsigt. Hund. Hund. Svår. Svår. Lejon. Lejon. Fröken. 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 Skrivbord. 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 Håll. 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 Brun. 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 Prata. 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 Törstig. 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 Äta. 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 Svart. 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 Sälja. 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 Sätta. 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 Fröken. Fröken. Skrivbord. Skrivbord. Håll.
Håll. Brun. Brun. Prata. Prata. Törstig. Törstig. Äta. Äta. Svart. Svart. Sälja. Sälja. Sätta. Sätta. Värma. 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 Ledsen. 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 Göra. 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 Sax. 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 Sylt. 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 Rena. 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 Drön. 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 Följ. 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 Växla. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Värma. Värma. Ledsen. Ledsen. Göra. Göra. Sax. Sax. Sylt. Sylt. Rena. Rena. Drön. Drön. Följ. Följ. Växla. Växla. Använda sig av. Använda sig av.
Penna. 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 Gryta. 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 Nacke. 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 Ljuv. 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 Smörgås. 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 Bra. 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 Tror. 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 Nötkött. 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 Får. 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 Brorsan. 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 Penna. Penna. Gryta. Gryta. Nacke. Nacke. Ljuv. Ljuv. Smörgås. Smörgås. Bra. Bra. Tror. Tror. Nötkött. Nötkött. Får. Får. Brorsan. Brorsan.